Det är äntligen torsdag och som både jag och Krille och många andra sett fram emot så är det ju dags för V75-snack. Hur är läget? Ja, jag sitter ju här med långnäsan för det vi tog upp här med Bold Eagle i söndags. Mm. Ja, herregud. Vilket monster. Ja, det var alltså du och Norman var väl inte helt klara över det? Nej, han menade på att bara var en feeling och jag försökte väl liksom... Kanske är som så att jag ska hålla mig till spelandet och han hästkunskaperna. Mm, okej, okay. Ja. Den var ganska... Ja, och jag menade på att man måste ju liksom vinna utvändigt ledan för att vara uppe, för att liksom ens vara i närheten jämfört med Varenne. Mm. Och ja, som han vann i söndags, det var ju helt, han springer väl 100 meter längre än de andra. Ja. Nej, vad hemskt från. Fy fasiken, vilken kuse. Alltså är han bäst nu? Det fick geta upp. Ja. Ja, men det är kul. Det är ändå rätt häftigt att se sånt. Alltså, när... Ja, jag älskar ju att de vinner utvändigt. Den här gången släppte ju inte Björn Goop ledningen med Timo K. Nej. Nej, men... Det hjälpte inte. Nej, det hjälpte inte. Han hängde i tredje spår och... Ja, den var ruskigt imponerande var den. Mm. Ja, så att... Ja, jättekul att se. Startar ju nästa söndag igen då. Mm. Och, men... Ja, men ska man se en fin häst? Är det världens bästa häst nu, eller? Ja, men det har det ju varit hela vintern. Jo. Det är klart att det är det. Det var det väl ingen snack om. Nej. Men det är väl väldigt lätt att börja liksom jämföra då med... Det jämförs ju alltid med Varenne. Mm. Alla hästar som vinner något lopp större jämför. Det är ju tidernas häst, det vet ju alla om. Mm. Men den här har möjligheterna att klättra upp på den nivån, absolut. Det här var en ruggig prestation var det. Så att, ja, 1-0 till Norman. Okej, okej. Ja, men det är bra. Har du fått lite kommentarer på snacket med Norman, dig och mig förra veckan? Ja. De som orkade lyssna, var satt en hel dag och pratade? Ja, det var väldigt långt sådär. Men det är ju så, man väljer som man vill. Vissa kan bara gå in och liksom hoppa i filmen och sådär. Men ja. Vissa gillar ju det där. Ja. Att, nej, men det är väl okej annars. Jag har väl hoppet uppe här. Chelsea, ja, mål på bortaplan, jag vet inte. Jag tycker väl inte att Chelsea har trupp att duga, men mål på bortaplan, det är inte över än. Nej, alltså de snackar om statistiskt sett 2-1 i första matchen för hemmalaget. Det är väl det mest jämna resultat som finns, tror jag. Ja. Det gör att bortalag, de som får ett poäng statistiskt sett, alltså om man nu inte tänker vilka lag det är, så har man 50,4% chans, tror jag någon sa. Ja, det, jag skulle säga att det jag vet inte, det är nästan det, så att det väger över ändå till Chelsea lite grann. Hemmaplan är hemmaplan, det är liksom 1-0 räcker. Står det 0-0 länge och sen har de ju William där, frisparkskytten, han är väl, ja, han är uppe på Messi och Ronaldo-nivå snart. Han hänger ju var och varannan frispark, så att det är inte över än. Nej, det var en häftig match. Det var, ja, det var oväntad målskytt också för Chelsea, Obi Mikel. Ja. Han har ju inte många mål per säsong. Nej, jag tror det var 200 matcher och sånt där han inte hade gjort mål på. Nej. Han har ju ingenting i den där truppen att göra. Chelsea, om man ska vara med i kriget med de större lagen så... De har ju inte föryngrat. De har alltså, jag gillar ju Mourinho med hans värvningsidéer här under han var sista året här i Chelsea. Det var väl ingen riktig höjdare. Han träffade inte rätt någonstans egentligen. Sen tycker jag faktiskt att John Terry, jag är ingen jättestor fan av honom, om jag ska vara ärlig. Jag tycker om Cahill och Ivanovic gjorde det mycket bättre. Ja, det är inte John Terry utan det är väl den andra, Kurt Zouma då, den yngre killen som man saknar mest av är Gary Cahill, är helt fantastiskt. Det är obegripligt att inte Terry säljs eller petas. Det... Ja. Men det är ju sådär. Steven Gerrard i Liverpool var ju likadan. Jag vet inte riktigt. Jag har så otroligt svårt för att förstå den här att man behåller spelare. Liksom. Det finns ju tränare, vad heter han? Pep Guardiola. Han säljer ju vem som helst. Han säljer sin farsa om det behövs. Ja. Jag vet. Nej, men det är lite konstigt. Jag tycker inte han... Okej. Okay. Alltså man måste, om man nu ska tävla på högsta nivå som du säger, man får släppa vissa spelare. Ja, det måste. Ja, så är det. För allt är yngre som duger. Att Paris behåller Zlatan, det för mig är det helt obegripligt. Jag förstår inte det, hur de resonerar. Han var inte särskilt... Han var inte jättebra i matchen senast. Alltså. Ja, men han var väl helt okej. Okay, men alltså, det är ju ingen framtid där. Det finns, han duger inte ens nu. Alltså, om du ska ända hela vägen uppåt, då måste du sälja. Oavsett vad de heter och framförallt om du kan tjäna en krona nu, de där gubbarna skiter kanske i pengar. Ja, det är väl lite så. Det är ju också så, de vinner ju, om man säger så här, de vinner franska ligan toköverlägset och de har en chans på att vinna Champions League. Mer än så kan man ju inte begära av ett lag. Men du menar att de inte har en chans? De har ingen chans att vinna Champions League. Har de inte det?
Nej. 0%. Alltså, alla kan göra en Atletico Madrid, men ja. Atletico var ju alltså ett drogat lag, tänkte jag säga. Det, alltså, de sprang ju en mil längre än alla andra lag. Alltså, det, nej, det är klart att de inte kan vinna Champions League, inte Chelsea heller, finns inga möjligheter. Real, jag låg och tittade på Real Madrid igår, de imponerar ju kolossalt. Ja, för fan vad bra de var, alltså. Skillnaden mellan Ronaldo och Messi just nu tycker jag är lite grann att Messi, eller Ronaldo går all in i stort sett hela säsongen. Ja. Leo Messis säsong börjar ju någon gång i mitten på mars. Mm. Nej, men då rycker han på axlarna och så är det väl dags att börja anstränga sig lite. Och sen är det semifinal och finaler i alla, allt de nu är med i. Och då är han sådär magiskt bra som bara han kan vara. Så enkelt är det ju. Ja, det är sant. Men han behöver ju inte springa heller. Han har ju allt fokus på sig. Ja. Han har ju två skedkamrater som duger. Ja, det finns ju några hyggliga gubbar runt honom. Om man drar på sig två gubbar så har han gjort sitt dagsverke lite. Ja. Jag vet att Chelsea inte kan vinna, så jag hoppas på Bayern München. Jag gillar ju Pep Guardiola och framförallt så gillar jag Bayerns spelstil. Okej. Ja. Men vi ska väl ta och titta på lite hästar nu i helgen. Tycker du? Ja. Du kan väl koppla på din screenshare så tittar vi hur det ser ut. Ja, det ska vi göra här. Vi ska till travets mecka, får man säga så. Mecka, men travets moder, kan man kalla det så? Ja, det får man väl om man vill. Hälsingland. Mm. Tycker jag i alla fall. Bollnäs. Ja, vi ska till Bollnäs. Mm. Och är inte nog med att det är trav. Det här är ju fantastiskt. Jag kan säga att det blir inte alkoholfritt i Bollnäs. Först är det då V75 och sen är det Edsbyn, Bollnäs Edsbyn på kvällen i bandy. Är det? Ja, det är väl första kvartsfinal. Jag vet inte hur bandy funkar med. Är det kvartsfinal direkt kanske? Ja, det är det nog. Mm. Hammarby fick för Sandviken. Jo, jag tror det. Jag har inte tänkt med i banden faktiskt. Nej, inte jag heller riktigt. Men Bollnäs Edsbyn en lördagkväll i Bollnäs efter V75 i Bollnäs. Myggfritt men inte alkoholfritt. Nej, precis. Ja, det är en riktig, riktig höjdare. Det kanske är en sån här grej som man skulle åka på. Ja, skulle man liksom. Jag har ju säkert ett tiotal kompisar som satt på tåget i förmiddags och åker upp och tittar på Leksand AIK och sover över ikväll. Och... Mm. Ja, om de nu kommer in på arenan, det är väl tveksamt. Ja. Men, att det är Bollnäs V75, det är ingen jackpot. Det är en vanlig V7-omgång. Det är meetinget, finalerna på Solvalla, 2 april. Mm. Ja, det är väl en okej omgång, men ett par voltstartslopp, det gillar vi. 15 hästar. Är de 15 nordisar? Ja, 15 nordisar och sen har vi någon 15 hästarslopp till. Så det är väl trevligt. Mm. Men det finns ju två favoriter som blir enormt svårslagna, tror jag. Första loppet 2-6, Örjan är bara 27% just nu och det är ju bara spåret emot. Felpris så vinner han det här loppet, så enkelt är det. Okay. Ja, det gör han. Men det är femte spår. Nu är det väl inga strykningar ännu, så att ja. Jag öppnade upp den här, ska vi se. Jag vet inte om det är någon dålig uppdatering, men på min så står det... Är han uppe i 41%? Ja, det var jag som inte hade uppdaterat. Ja, då är det 40%. Ja, då är det till och med så att det är för lite för mycket, tycker jag. Ja. Nu är det ju igen. Så att, men 50 är ju absolut det sämsta han kan få. Det är... felpris vinner han. Men annars så... Ja, hela högen. Ettan kan säkert vända bort dem och leda en bit. Sen om Salmelas hästar har form nog att duga i V7 vet jag inte riktigt. Så att, bakom Örjan är det jätteöppet. Okej. Okay. Ja, jag har inte tittat längre sådär. Ja. 1-8, Ströbergs häst där. Mm. Ja, någonting sånt där. Är du inne på spikaren eller? Nej, det är absolut inte. Det är på femte spår. Inte ens Urjan. Jag orkar inte. Det kan inte han. Nej. Han måste helt enkelt sluta vinna snart. Ja, det är nästan inte roligt längre. Nej, det är... Ja, nej, men Urjan eller så många man har råd med. Ja. 1-8, ja. Vidare. Andra loppet så hade jag fått för att den inte skulle bli. Men nu är de med 1, 2, 3, 4, 5 hästar in och runt en 15% på sträckan. Det är väl trevligt. Mm. Mycket norrmän. Svårt lopp 2-6. Tantuff var jättebra på Bergsåker sist. När han klev runt dem. Gillar lite halvsega banor. När det inte går så där jättefort. Ja, 12, 10, 11.
ja, som många, alla med ett N efter sig i alla fall. Alla norska hästar, NO. Okej, okay. Det är till exempel 2%, så att den ska med. Åsejärven, hingst. 66 starter, 24 plats och 500 000, 400 000, det är helt okej för den där. Så att alla med NO. Uffe Eriksson, 23an, ja, jag är tveksam att de på start duger över 2,6. Skulle i så fall vara typ ettan. Det är mycket gen i raden där, men om man tittar då, det är så här 41 starter och jättebra procent och, ja, kommer till Sverige, får spö på sig spår 1. Det är klart den ska med tidigt. Okej. Okay. Ja, tycker jag. Du, det är inte så ofta vi ser lopp där det inte är någon häst som är över 17%, ska jag säga. Nej, det händer ju bland nordisarna lite då och då, nu när Jensen Järvsefax slutar spela. Så att, ja. Det är så. Det är som med nordisarna, de springer lite samma tempo, känns det som, eller hur? Ja. Det är ingen som får någon sån där jättelider. Nej, men det har lite fattat förut. Jag tycker man kan titta på klockan. Kallisarna, de springer sina tider och sen så blir det kursförstärkningar då, ja, men då går det lite fortare. Gulddivisionen, ja, kanske lite löjligt, men jag tycker väl att den där varit alldeles för hårt sträckt, det ska inte se ut sådär längre. Ja visst, jag undrar om inte Örjan släpper till On Track Piraten, då är loppet slut. Skulle Örjan få för sig att svara ledningen tävling, men den har ju vunnit på långt, den är ju bra, den är stark den där, men ja. Skulle han få för sig och svara, då tror jag att det står mellan de här tre. 5-3-1. Jag börjar läsna på Nahar. Asså? Ja, det gör jag. Och jag tror inte att det blir särskilt fin bana på Bollnäs. Nu kör inte Robban själv. Jag vet inte. Han vann ju där på Axevalla i januari. När han körde invändigt då. Men nej. Och startar varje vecka. Okej. Okay. Nej, jag läste på den. Utan 5-3-1. Eller alternativ spik 5. Det kan vara som så. Man får väl lyssna lite hur Örjan resonerar. Okej. Nästa lopp är det här SHL-loppet. Jag trodde inte att sexan skulle bli så stor favorit. Så att jag hade satt en hemsam med här. Jag tyckte som de tidiga sträckorna då var relativt hyfsat. Du ser ju själv. 8 startar, 3 vinster, tjänat 80 000. Det är ändå 2,6. Så att, nej, absolut inte. Felfri nummer 10 blir oerhört svårslagen. Men det är alltså 1, 2, det är fjärde i volten. Men felfri så blir han jättesvårslagen. Men bra hästar är ju naturligtvis 2:an, 1:an. Det kan smälla det här loppet. Trots att det är Örjan. Jag hoppas ju inte att det är som så att kuskar visar en oerhörd respekt mot Björn Örjan Erik. Så är det ju. Men den här som har tjänat 80 000, ställ på här nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Torbjörn Jansson med lön, sätta, ladda lite och kör framåt och sätta lite tryck på han. För ledningen tar den. Mark Elias, eller vad han heter för någonting där. Mark Elias, han som kör Alejson. Vad vet du om honom? Han är jätteduktig. Det var han som spetsvann med det hästen som kommer i nästa lopp här, minst för lång. Du ser den här starten från sjätte för Jägersro, lät runt om och vann väl med helt överlägset. Så att han är jätteduktig. Conrad Lugauer låter honom köra mer och mer och mer. Det är kul. Han är duktig. Man lär sig. Okej. Okay. Ja, men det är ju alltid kul med nya bra kuskar. Ja, man får titta ordentligt här och ranka SHL-loppet och chasmörjan. Okej. Okay. Tänk om man kunde galoppera. Ja, så någon annan får en chans. Bra. Ja, femte loppet går vi till. Örjan är favorit här med mätan Star och Hejo. Jag tycker det är en hyfsad häst, men inte mer. Kan definitivt inte hålla ledningen. Det skulle vara om Örjan kan trocklas ut, men ja, nej. Här kan det smälla ordentligt. Trean hade ju varit naturligt första till, så Bergs hästar känns ju verkligen iskalla just nu. De går ingenting. Nej. Femman är bra. Trean, femman. Du ser att det är korta häcken. Ja. Det är 600 meter. Och sträcken ligger på bakspår. Och det kan ju vara att plockar man med den här Uffe Olssons, Fredrik Palms häst här. Jag menar, sträcka på 2% ändå fjärde spår. Ja.
Och kort upplopp på bollen ska jag tillägga också. Just det. Nej, men den som är näst mest betrodd här är väl Digital Control här med Eriksson. Ja, men den står inte så bra till där, va? Ja, nionde då. Men jag tycker Berg testar sig inte rätt kalla just nu. Så att, nej, jag vet inte. Nej. Jag smäller ordentligt det här loppet, tror jag. Okej, många hästar där, eller alla helt enkelt. Ja, så många man har råd med. Du ser det, 15, 15, 15. Och det gillar vi. Det gillar vi mycket. Och ja. Då har vi också voltstart här i sjätte. Ja, nästa loppstol, 2 volter. Här är ju då Miss Pilon favorit. Nu är det bricka 2, inte springspår. Och det är resa upp till Bollnäs. Så att, favorit i fara här också, tycker jag. Okej. Otroligt öppet lopp. Det är, ja, 12 är bra, 13 är bra, 14 är bra. 9, jag vet inte, med skor känns den lite sämre. Av de där framme, Klasse Sjöströms etta här, ja, den har i och för sig bara vunnit ett lopp, men varför skulle det inte kunna gå i det här sällskapet? Okej. Okay. Ja, svårt lopp. Mm. Jättesvårt. Men favorit i fara på Miss Prelong. Ja. Tycker jag. Sista loppet här i fall, det här kommer, det är sällan jag brukar säga det, 60% på nummer 4, top of the world. Även fast Rey och Stall inte är särskilt toppformat just nu, så den här bara vinner. Okej. Okay. Ja, det är spets och slut. Tyvärr. Det är inte så mycket. Men, det är inte... Ja, med tanke på att det är 3-15 nästa stopp så kan det behövas. Ja, verkligen. Ja. Så att ge inte upp på utdelningen, det kan smälla ordentligt, men den här är svårslagen. Han körde bara rakt fram sist på Bergsåker och övertog ledning och försvann. Det luktar lite det här också. Det, nej. Hade Otrongo Face haft ett spår längre ut, då hade den varit farlig. Mm. Men innerspår är absolut sämsta tänkbara för den. Okay. Jag tror att den här vinner. Leder runt om. Det är tyvärr den bästa spiken i hela omgången. Till och med bättre än On Track Piraten. Det är den, ja. Mm. Ja, men det, då får man ju försöka lägga, det är väl på sätt och vis kan jag tänka att vissa kan tycka det är skönt också att ha en, man lägger den spiken så har man ett lopp in, ja. och kan man sprida sig lite mer på, framförallt i 15 hästars loppen. Ja, man kan väl se sig upp precis, det är alltså 1, 2, 3 15 hästars lopp där det kan smälla ordentligt och sen bestämmer Örjan Kisten utdelningen. Ja. Han måste bomma i första, han måste köra i ledning i tredje. Ja. Han måste bomma i fjärde. Okej. Okay. Han måste bomma i femte. Jaha. Ja, just det, såklart. Då blir det miljoner. Då blir det miljoner, ja. Och träffar han, ja, då är det jackpot till helgen efter Halmstad. Ja, det var väl något lopp jag såg. Han gärna får vinna. Var 17, vilket lopp var det där? Jag såg att han var tredje gulddivisionen med Traveling Man. Ja, fast det fanns ett annat lopp där han var ännu mindre betrodd. Men det var väl i lopp 2 där. Monster... Ja, det var en jättevärna vinna med Monster Monsoon. Ja, just det. Det var den nästa. Ja. Monster Monsoon, men den har vi svårt att vinna kanske från 40 meters tillägg. Ja, det är tillägg, Urian. Ja. Mm. Det gillar vi. Det gör vi. Bra. Jo, men vi har en liten nyhet också, Krille. Vi ska ju, jag har hittat en sajt som heter racebets.com som ger fasta odds. Precis. Fasta odds på kursarna. Det gillar vi. Det gör vi, va? Ja, ska vi lura dem. Vi ska, det är väl det som det går ut på mycket, att man ska försöka hitta något där man får lite bra värde och att man får ett fast värde till när man sätter odds, när man sätter spelet, om man säger så. Ja, 10 gånger på Bold Eagle. Ja. Nej, men det är ju så. Oddsen kom väl någon gång på eftermiddagen imorgon, var vi 4-5. Något sånt där. Ja, fast odds på hästar, det gillas. Framförallt för jag är ju alltså, ja, då ska man ju leta. Det är sällan jag spelar vinnare på banan. Mm. Jag försöker spara pengarna till streckspelet istället. Men det är jätteintressant. Försöka hitta om du till exempel kan hitta någonting du vill gå på. Det är inte bara vinnarroll. Det gäller plats hos oss också, förmodar jag. Jo då, det finns alla möjliga spelare. De gillar oss, Krille. Så att de har satt upp någon slags bonus där man kan få om man går in på med koden PM-Krille. Ja. PM-Krille ska man skriva in och då får man en bonus där på upp till 1000 spänn. Ja. Ska jag plugga i kallblodsloppet och se vad norrmännen säger om sina hästar här och de norsk uppfödda, för att det är någonting man ska ta allvarligt, alltså de norska kallbloderna är väldigt bra i norskfödda i de här klasserna, och när de får spö på sig så går de lite fortare. Ja.
Okay. Jan-Olof Persson får inte ha en dålig dag med Tantus, men jag undrar om inte den blir favorit till slut. Ja. Vad är det som gör Jan-Olof Persson till en så bra kallblodskusk? Ja, pappan. Pappan till uppfödningen naturligtvis. Ja. Alltså jag har ingen statistik eller snitt eller prispengar på Järvsöfaks avkommor, men det måste vara alldeles ohyggligt hur bra han har presterat i aven. Ja, det är väl det. Alltså det är ju inte ofta man ser honom vinna så mycket andra lopp, om man säger så. Nej, han alltså inte nog med att han var historiens bästa kallblod. Avkommorna levererar. Det är kanoner som kommer. Så att, absolut, den där är bra. Mm. Det är väl hans grej. Ja. I gulddivisionen tycker jag inte man ska leta någon vinnare odds imorgon. Ja, om inte du känner Örjan Kihlström, han tjej jag svarar. Ja, ja just nu det. Nu tar jag John och tack, jag kommer att trycka tills Örjan ger upp. Ja, kan det öppna upp för Nahar då? Nej, det kan inte det va? Nej, inte Nahar. Ettan i så fall Norrbox som kanske får sticka iväg själv då på något vis. Ja. Ja. Nej, så vi får leta lite odds imorgon. Se vad de släpper till oss. Ja, men det är jättebra. Det blir skoj. Men då snackas vi vid imorgon igen då. Ja, vi imorgon eftermiddag. Okej. Okay. Tack så mycket.